Leif! Vänta! Var det där Leif? Det här? Mm. Ja, det är John Guillou-böcker. Ja, vad tycker du om dem då? Ja, jag brukar ju få mitt i programmet sån här sms-puff. Men vad fan är det här? Ta bort den, Sven. Ta bort den. Jävla sten. Ta bort stenen för fan. Det står mjölk, kaffe, tamponger. Nej, vänta. Det var frugans lapp.